Dag målmässigt guidade av Petter Rönnqvist. 1-0 Ebele. Ja, det var ju den här pucken som studsade lite oturligt för tjeckernas del då, då när väldigt snabb när Jordan Ebele från Edmonton stänker dit 1-0. Taylor Hall på rätt ställe och bra passning. Ja, lysande passning av Ebele där då i ett Edmonton-samarbete, och Taylor Hall har ju gjort 4 mål nu i den här turneringen. Sen kom de tjeckerna. Och som de gjorde. Erat. Martin Erat på skottet från Jan Kovar, backen. Och så Satovic med sin styrning där. Ja, här var det tryck i ladan, det kan jag lova det. Här lyfte taket i Ottawa Arena och tjeckerna vädrade en vinst. Och så kom den här missen som du pratade om, och så kom målet direkt i häcken. Ja, väldigt oturligt för tjeckerna som var pressade redan innan. 4-2 i början av nästa period. Seguin fick göra sitt mål, äntligen. Ja, precis. Den enda spelaren i Kanada som inte hade gjort poäng, men nu fick han göra mål där. Crosby har gjort poäng i varje match, så också ikväll. Ingen jätteframträdande roll. Nej, men han briljerar, lyser till då, behöver ju inte heller vara så framträdande med det här stjärngänget. Sobotka tryckte till ordentligt och då blev det återigen liv i ladan, för att citera Petter, men livet i ladan tog slut omgående igen. Toffoli i den där fjärde linan punkterar matchen. Ja, och Toffoli och Riley där i den där fjärde enheten där, vilket gnugg de gör.